Året är 1306. På sin kungsgård i Håtuna har Birger Magnusson ordnat gästabud. Bland gästerna har vi ärkebiskop Nils Kettilsson. Säg mig, Birger, hur är det med er son? Det är bara bra med min son. Säg mig, biskop, hur är smakar ert mjöl? Det smakar mycket bra. Skål. Skål. Mjöden flödar, och som ni ser är stämningen god. Tills det bultar på porten. Ja. Vem är det månde som bankar på min port? Det var Birgers bröder, Erik och Valdemar. Åtföljda av ett 20-tal tappra män. Erik, Valdemar, mina bröder, välkomna. Slå er ner. Skulle inte tro det, broder. Vårt ärende är icke av godo. Vi har kommit för att ta din krona. Vad är det gör ni igen? Vad är det för svett, mina bröder? Kungen, drottningen och biskopen greps och fördes till fängelsehåller på Nyköpings hus. Håtunaleken fick tragiska efterföljder för oskyldiga. Ett gränskrig utbröt då Danmarks kung Erik Menved kom till sin fågnes svåger Birgers undsättning. Efter en tid slöts dock stillestånd. År 1310 träffades ett förlikningsavtal mellan kung Birger och hertigarna Erik och Valdemar, enligt vilket riket skulle delas mellan bröderna. Nu är det så här, mina bröder. Jag vill ha makt över svearna. Då vill jag ändå ha makten över götarna. Åh, vad trevligt att vi bröder är och vänner igen. Om vi för omväxlingens skull ska söka efter ljusa inslag i denna mörka bild, kan vi välja en händelse inom de nordiska kungafamiljerna. Ett förstligt dubbelbröllop. Det ögde rum i Oslo år 1312. Och de svenska hertigarna Erik och Valdemar samtidigt förmäldes med två norska prinsessor. Hertig Valdemar, tager du denna prinsessa Grete till din maka? Ja. Hertig Erik, tager du denna prinsessa Lena till din maka? Ja. Eftervärlden vet att Birger aldrig glömde Håtunaleken. Jag glömmer aldrig mina bröders svek. Han insåg sannolikt att han aldrig kunde bli ensam kung över Sverige utan att undanröja sina bröder. På slutet av år 1317 hade kungens planer mognat. Hösten 1317 höll kung Birger och hans gemål drottning Marta hov på Nyköpings hus slott. Drottning Märta uttryckte vid tillfället sin sorg över att hon sällan fick råka sin svåger Erik, som var henne mycket kär. Åh, vad jag saknar Erik! Denna inbjuds nu att fira julen hos kungaparet tillsammans med Valdemar. Hertig Erik. Åh, en inbjudan från Birger, sänd från Nyköpings slott. Nej, min hertig, åk inte dit. Birgers avsikter är mycket goda. Kung Birger och hans gemål hade ordnat ståtligt gästabud. Tack för denna tillställning. Det är så.
att svara. Nej du broder Valdemar. Nu är det dags för oss att gå hem. Jag blir tung och trött av vinet, min broder. Ja. När de om natten sov i sina bäddar överfölls de och greps av kungens män med Johan von Brunkow i spetsen. Grip dem! Vad är det här? Ah, vad är det detta? Släpp mig! Stig, duger nu icke här! Vi dig, broder! Och be er varför! Säg, mindes ni den håtuna lek? Själv minns jag den allt för väl. Erik och Valdemar fördes till en fängelsehåla i botten av slottets kärntorn. Nu sitter du här. Här ska ni försmäkta i evigheter. Åh, broder. Mitt drotset är signe den helge and. Nu haver jag Sverige i minne hand. Innan kung Birger lämnade Nyköpings hus skall han ha låst kärntornet där hans bröder satt fastkedjade vid muren och kastat nycklarna i den förbiflytande Nyköpingsån. Erik och Valdemar visste att de inte hade någon förskoning att vänta av sin bror. De insåg att de inte skulle komma med livet ur slottstornet. När bröderna hårdast ansattes av hungerns plåga började de äta varandras kroppar. Men hur hertigarna mötte döden och när detta skedde är i verkligheten aldrig klarlagt. Här föreligger endast hypoteser som inte kan bevisas och lika litet motbevisas. Jag är så hungrig, Erik. Kan jag inte bara få en liten bit av tummen? Men Valdemar, det är bara tummen jag har kvar. Finns det några snälla barn här? Det var kul de fem första åren. Fan, var inte så grinig. Du fick ju faktiskt vara tomte förra året. Erik, vad gör du? Jag ska ut! Jag ska ut! Happy birthday to you. To me! Happy birthday to you. To me! Vet du, jag har en alldeles speciell överraskning till dig i år. Vet du, jag har tänkt på det i flera år, men jag tänkte spara det till nu så det blir roligare att höra. Jo, du vet, den här knuten som jag är knuten med, det är ingen råbandknut, utan det är en vanlig rosett. Titta, jag får upp den. Titta,